Nu ska vi tala om den sista i raden av domar som berör krigen i forna Jugoslavien. Mr. Mladic, sit. Mr. Mladic, if you continue like this, we adjourn. Mr. Mladic will be removed from the courtroom. Curtains down. Yes. Mr. Mladic is. We adjourn. Curtains down. Mr. Mladic will be removed from the courtroom. That's how healthy he is. Livstidsfängelse alltså för Ratko Mladic, och det här var Haagdomstolens sista dom. Nu ska den läggas ner. Nu ska den läggas ner, ja. Och en av dem som flydde från Bosnien från den här tiden är Haris Grabovac, som gästar oss nu. Välkommen. Tack så mycket. Betydde det här någonting för dig, den här domen som kom igår? Ja, verkligen. Vad? Ja, det betydde känsla av rättvisa, tillfredsställelse. Ratko Mladic dömdes ju inte bara för folkmordet i Srebrenica utan också för stora delar av, eller den etniska rensningen i stora delar av Bosnien som ägde rum innan själva folkmordet 1995. Mm. Dessutom dömdes han för belägringen i Sarajevo, belägringen av Sarajevo, och han dömdes också för att ha tagit FN-soldater som gisslan. Så det är en ganska omfattande dom som är viktig i och med att han var befälhavare. Hur har den här domen tagits emot i Serbien? Ja, svårt att säga. Aleksandar Vučić, presidenten i Serbien, har sagt att på samma dag när domen föll att det varken är en dag för sorg eller glädje utan att vi måste blicka framåt. Igår hölls det en mindre stödmanifestation i Belgrad för Ratko Mladic. Tittar man däremot på reaktionerna bland Bosniens serbiska ledare, alltså i den delen av Bosnien som heter Republika Serbska, så är stödet för Ratko Mladic väldigt utbrett. Mm. Presidenten för Republika Srpska har sagt att oavsett vad domen blir så är Ratko Mladic en hjälte. Och där ligger ju oron på något sätt. För när vi rapporterade och iakttog den här Balkankrisen då, så förstod man ju inte det. Det var grannar, det var gamla kompisar och så blev det total kollision. Och hur ska man kunna försonas när ena sidan egentligen ser Mladic som en hjälte och andra som en stor krigsförövare? Konflikter består ju. Det stämmer. Det gör den delvis. Konflikten har kanske gått från en militär fas och frusit på ett sätt till en permanent segregation av landet som kom i och med den politiska delningen som skedde i och med fredsavtalet. Men det som är viktigt att säga här är att Ratko Mladics idéer, hans mål, blev aldrig besegrade. De fick snarare legitimitet kan man säga efter kriget, där länserövringarna som hans soldater gjorde, den etniska rensningen som de genomförde, legitimerades genom Daytonavtalet, där de här områdena som hans armé tog över bildade det som blev Republika Srpska, eller en av de två självstyrande delarna inom staten på Bosnien-Hercegovina. Men det som de här konflikterna då som cementerades med Daytonavtalet, hur de puttrar ju där. Är du orolig för att det ska blossa ut nya konflikter? Det finns en fara för det, tror jag. Tyvärr så har ju den politiska integreringen av landet stannat av, kan man säga, i början på 2000-talet, 10 år efter själva fredet. Och det är mycket att göra med att trycket från det internationella samfundet avstannat. Och det har gjort också att en ganska hatisk retorik och hatiska stämningar blossat upp, i alla fall bland politiker, men också se det spela över bland befolkningen med hatbrott och annat. Och nu hotar ju Republika Srpskas president med att man så småningom vill hålla en folkomröstning om självständighet av den här delen av Bosnien då, vilket potentiellt kan bli starten på ett nytt krig. Mm. Hur ser vardagen ut? Och snackar folk med varandra? Från olika etniska grupper? Ja, såklart. Livet går ju vidare på ett sätt. Och man har ju inte egentligen något val än att leva ihop ändå. Man har sina arbetskollegor som har en annan etnicitet eller religiös bakgrund, grannar. Och på något sätt måste man ju få vardagen att gå ihop. Mm. Men hur är det att vara muslim idag i Serbien? I Republika Srpska, i den bosnien-serbiska delen.
på ett sätt är det svårt. Det finns en omfattande diskriminering på strukturellt plan. Man har svårt att få arbete. Men det är också en ständig påminnelse om att de här idéerna som ledde fram till folkmordet, att de aldrig besegrades. Jag menar, institutionerna som faktiskt genomförde folkmordet, som var en del av genomförandet, finns kvar. Republika Srpskas polis är ju en aktiv institution idag. Och de var en aktiv institution också när folkmordet i Srebrenica 1995. Ja, det blev nästan som att svineriet lönar sig på något sätt. Va? Mm. Tyvärr, så kan man säga så. Hur känner du personligen efter gårdagens dom? Som jag sa, jag känner tillfredsställelse. Jag känner form delvis rättvisa och jag känner en förhoppning i att det här kan vara början. Ändå, jag vill tro att det här kan vara början på katarsis, på en ärlig, omfattande försoningsprocess som kan ske trots att den politiska reintegrationen av landet fortfarande inte har skett. Ja, nej, man hoppas att det går bra. Tack för den kommentaren.